Ja, då var det dags igen då för Kriganobens vidare öden i Hearthstone. Ja, ska vi se här. Ska jag döpa om den där till B-Bruid. Vi kör Bruid på den här. Bruid. Det betyder det vill säga B-kontot. Sist tryckte jag på Enter där. Okej. Då ska vi säga Bruid. Men, ja. Då ska vi ta oss köpa oss en boost, tänkte jag säga. Men det behöver vi inte göra, för jag har redan fått en bonus. En boost där. Jag har redan fått oss en boost där. Nu ska vi se. Rätta till datorn att den står helt korrekt så där. Okej, vad du vibrerar då. Så vibrerade. Ja, fem kort. Ska bara dubbelkolla. Ja, det strömmar på inspelningen. Där var den rare. Okej, första kortet är en Sense Demons. Känna demoner. Känna av demoner kanske till och med. Put two random demons from your deck into your hand. Okej, en tre spelskort för Warlock. Lägg två slumpmässiga demoner från din lek och stoppa den in i din hand. Där var den. Okej. Då har vi nästa vanliga kort. En summoning portal. Det är en summningsportal. Och summningsportal blir på svenska portal är ju portal. Det är när man går igenom en öppning. Det är som en dörr. Det är en typ av portal. Portal är någonting som inte har själva dörren utan själva dörröppningen. Enkelt förklarat. En summning. Vad blir det på svenska? En dörr. Summning. Ja. Någonting som framkallar. Framkallningsdörröppning på svenska. Något sånt där. Ja, your minions cost two less, but not less than one. Dina minions kostar två mindre, men inte mer, inte mindre än ett. Och 04 för 4. För Warlock. Kan väl vara riktigt användbar om du vill spamma ut massa småtisar. Du vill svärma. Nu ska vi se här. En Hunter Beast för en 2-2 för 2. Scavenging Hyena, det vill säga en hyena som as. Nej. Inte asätare. Scavenging typ. Ja, scavenging, det är typ när de plockar upp rester och grejer. De är typ äter upp rester och något sånt där. Whenever a friendly beast dies, gain 2+1. När helst en vänlig best dör, få 2+1. Det vill säga det blir en 4-3 om en annan best dör. En 2-2 för 2. Ja, här får vi en spell för präst. Och det är en tysta, eller silence a minion. Tysta en minion. Och det är en spell för noll. Okej, raren är en Kirin Tor Mage. Det där är ett namn, så jag tror att det är Kirin Tor ljus magiker enkelt. Ja, lite löst förklarat. Battlecry, stridsrop. The next secret you play this turn cost zero. Den nästa hemlighet du spelar denna tur kostar noll. Det vill säga gratis. En 4-3 för 3. Mage. Nästa stridsrop, nästa hemlighet du spelar denna tur kostar noll. Ja, varför inte? Varför inte? Jag slänger in den på en gång i Mage. I Beige. Ska vi se här. Nu ska vi se här, vad tog han vägen någonstans? Där är han. En ganska bra pet ändå, en 4-3 för 3. Det är helt okej.
Nu ska vi se, jag vill ha en silence kvar, inte den. Den där kan vi plocka bort. Den byter vi ut. En sån byter vi ut. Jag kan bara gå igenom lite snabbt här. Hur beige ser ut. Ja, ja, som ni ser. Kanske ska döpa om den här till Beeler. Eller Beeler, Beeler, Beeler. Ska den heta Beeler? Beeler, ja, då får jag heta Beeler istället. Beeler. Bilen, bilen. Ja, det blir jättebra, ser vi. Beeler, Bruid, Bunter och Beige. Ja, Det är B som gäller idag. Vad hade vi för questar? Nu ska vi se här. Druiden, Hunter. Två stycken. Hunter, Mage. Mage, Shaman. Ja, men då kan vi testa den där Mage-leken på en gång då. Då kan vi testa den på en gång. Jag har absolut inte låst upp alla kort, så jag har inga större förväntningar att vinna någonting. Nu ska vi se. Två stycken vinster med Mage för att kompleta två questar. Okej. Okay. Men vi kör en video nu. Vi kör en fight och sen så kör vi en runda till. Nu ska vi se här. Vad har vi möter för något? En Rogue! Rogge! Alexander. Alexander. Okej. Okay. Ska vi se här. 05:48. Det borde typ vara... Det är lite tidigt. Så att det är säkert en bra spelare. Så att jag ska inte vara alltför säker på att vinna det här. Var ju level 23, så att rank 23 ska vi se här, vad hade vi fått? Jag tror inte att det är någonting, nej, det var ju inte. Nu ska vi se här, vi skickar iväg en sten så länge. Tjvång! Puttar ner bort den. Okej. Okay. Vad hände? Inte mycket. En eldboll. Siktar så gott vi kan. Där. Lite i spisen. Nej, det är ingen spis, det är en smed. Det hör jag på ljudet. Det hör jag på ljudet att det är en smed som gör. Aj, han slår tillbaks, eller? Ja, han slår mig tillbaks med ett. Okej. 3, 2, 4, 5. Vi slår en riktig till. Jag tänkte spara dem här till 5 i alla fall, så jag får in bägge två. Kan charge honom för 3 eventuellt. Jag kan ladda upp den där igen. Ja, den där pingar vi. Den pingar vi helt klart. Kommer du mer eller? Laddat. Vi ser 4. Bara dubbelkolla här. Okej. Kan vi behålla? Nej. Tjocka vägen sten till. Nu ska vi se, det är Mage. Ja, jag har... Ja, den där lär ju dö om du buffar den där. Buffar inte den så dör den. Buffar inte den så dör den. Okej, då får vi skjuta upp planen en runda då. Det gör ingenting. Vi ser vad som kommer sen då. Du kan inte lägga någon kniv så. Det innebär egentligen att... där tar vi. Det blir bra. Aj! Jäklar! Var det där en hund? Var det en hund? Var det en hund? Magma Rager. 5-1. Okej. Jag tycker inte om att ljudet försvinner när man trycker på den. Konstig... 3, ja, ja, slösa 3, för det innebär att... Se vad för grejer... På något sätt så vänds bladet emot honom på den höger. För det är liksom... Slutresultat blir liksom... Va? Ska du komba nu eller? Okej, det är det han ska få med. Han ska köra någon kombo på mig här. Han ska ha ner den där. Har han någon mana för det? Tror jag inte. Tror jag inte att du har faktiskt. 6. Nu dammar vi på här. Nu ska vi se. 5. Nu kan det väl vara dags. Ska vi damma på den där först?
Ja, den där åker ju oavsett vilket. Nej, jag tror faktiskt vi gör så här. Vi chansar lite här. Ska vi se om man vågar ha tvåan kvar där. Ett plus ett. Han har 20 stryk på den som inte han vill offra. Han vill inte offra 20 stryk alltså. Nej. Han vill alltså ge mig 20 på den där. Mm. Kommer en combo. Kommer in en SI7 här nu eller? Nej, bra. Nu vänder jag kniven emot honom istället. Mm, den där fixar vi. Mm. Fem. Här ska vi se här. Där. Skulle egentligen behöva spara den där. 6 plus 1. 6 plus 1. 5. We must cleanse the Sunwell. Han har fått ner han till 17. Det är helt okej avstånd. Den här rogen kan spela, det känner jag. Han är lite för peppad på jag har 6 på bordet. Frågan är ju vad han har. För jag vill inte lägga ut några ettor i skada. Alltså en som har ett i livet. För det hade han tagit fan of knife bara och sänkt rakt av. Och det där ser jag inget större problem med. Ska vi se här. 7. Jag har 8. Får inte lägga in den där än, eller? 7, 8, 4 plus 6. Ja, det är nog 4 plus 6. Det är nog det absolut enklaste här. What to do? Det är 12, det är 5. Det känns som att jag måste oskadliggöra den där på något sätt. Nu ska jag vara hur jag träffar. En på fåret, okej. Okej. Ska se om han lyckas döda bägge mina minions nu eller inte. Har jag dödligt förresten? Ja, det har jag. Han måste fixa mig i den här rundan. Okej. Jag får fan dödligt eller? 10, 8, 9. Jag har 9 skada här. Är du klar där? För då förlorar han. Då förlorar han om han är klar där. Då är det klart. Ja! Det var första vinsten. Så att, ja. Han är ju level 25. Så det kändes som att han kunde spela. Det kändes som att han kunde spela i alla fall. Det var ingen helt nybörjare i det där. Så ja, då tar vi avrundar där. Så återkommer jag om en liten stund med nästa video.